lyder. Marcus, Toe of Satan, tagning 1. Tjena! Idag är Marcus Kjäter från Campsite. Och min trogna vän bakom kameran, Albin. Tjena, tjena. Idag ska jag käka den här. Devil's Soul, klubba på 9 miljoner Scoville. Jag har innan käkat habanero på 500 000 Scoville. Nu kör vi de rediga grejerna här. Fan vad fint har den här. Det kommer bli en hel del drejel. Ja, så nu öppnar den här lilla motherfucken. Det är lite nervöst alltså. Ska man öppna den bättre på den här sidan? Fy fan alltså, det här. Jag är så jävla taggad alltså. Ja. Snart har vi ingen återvändo, Albin. Nej fan. Se på den här liksom. Det står typ varning lite här och var. Det står här, varning, denna produkt är extremt stark, kan orsaka irritation på hud, mun och ögon. Toe of Satan, klubban är endast tänkt för vuxna och bör hållas borta från barn och djur. Konsumeras på egen risk, med stora bokstäver. Yes. Nu ska jag göra någon cool transaktion. Vad säger du? Nej, skit så. Nej. Fan, nu börjar man få lite puls. Fan, vad är det vi gör? Ska jag göra en challenge? Sätta en grabb i klubb och få inte upp skiten. Jävla sexigt alltså. Fan. Här är den. Jag luktar på den. Känner du hur du sticker i näsan alltså? Åh jävlar, det luktar kanel. Jävlar. Smakar lite då. Det smakar. Åh jävlar, vänta, nu måste du fan utan filma det här. Okej. Ja, nu jävlar, okej. Då då. Ska det. Nu jävlar. Okej. Okej. Bara med slicka på den. Jävla sönder. Vad är det här? Oj, oh my god. Ah. Bara slicka på den. Nu kör vi då. Var är din telefon? Jag tänkte kolla klockan. Där. Perfekt, jag ska kolla hur länge jag pallar har den inne. Den är nu den 18.26. 18.27 så sätter jag in den. Fy fan. Nu jävlar alltså. Ja, då kör vi då. Oh.
Nej. Det är jävligt bra jobbat. Fan. Såja! Hur kändes det? Här, åt helvete. Åt helvete i käften. Jag skiter inte bara i det här. Åh, här. Ut. Fan. Det var inne överallt alltså. Pröva igen det här hemma. Följ mig på Instagram. Det står här, här, på, där, exakt där, där, följ mig på Instagram. När jag når 300 följare, gör en giveaway på en kossa. Följ mig också på Instagram. Kenter02. Här, Kenter02. Perfekt. Jävlar. Vad fan är det här alltså? Tack så mycket för att ni har kollat, bäst är ni. Hoppas ni har det bäst i nästa video. Ha det gott!